Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket. Då så ska vi fortsätta arbetet med att byta ut alla klubbor i min bag. Och idag har turen kommit till wedgarna. Wow. Helt sant. Ja, då är det gräs. Gräs. Som gäller. Det här är den del av spelet jag behöver förbättra mest. Det gör rent klubborna. Nu. Så Johan, nu kommer vi köra en wedge fitting där det handlar lite grann om att vi ska hitta rätt bounce och rätt grind. Ja. För dig att kunna slå de bästa slagen. Och vi har valt ett greenområde här på PGA där vi har kanske en 55-60 meter till första flaggan. Ja. Den står bara 2-3 meter in. Så vi ska försöka slå liksom spinniga slag som stannar snabbt om vi kan. Och det är målet. Och här är turfen ganska sandig, ganska hård. Vilket då visar om det är rätt eller fel klubba för dig ganska lätt. Just det. Hade det varit tjockare och lerigare och mjukare så är det lite svårare. För det mesta gräver sig där. Ja. Här blir det mer att du kan få en bouncy träff om det är för mycket bounce. Och du kan få en grävande effekt om det är för lite bounce. Ja, när du hittar rätt så kommer du höra ljudet och känna träffen att det här var perfekt. Inte ofta man får möjlighet att slå edgar så här. Men så det blir kul. Så vi kommer köra igång här med att du slår några stycken med din egen wedge. Ja. Till första flaggan. Då blir det en 56 då. Du får absolut inte sakta ner. Så ser vi att din lie på den här klubban verkar stämma jättebra. Överens med vad vi har kommit fram till både med järnfitting gjorde innan. Och att jag precis har kollat den. Jämndjup både i tå och hälregionen. Ja. Och den ska komma ut som en droppe. Så fantastiskt bra resultat. Ja. Så din är ju faktiskt ganska nära och ganska bra. Ja. Så nu testar vi tre annorlunda eller samma, det vet du inte. Nej, jag och så kollar tittat. Vi om någon känns bättre, låter bättre. Ställer man veta loftet, det får jag inte. Det är 54. Så okej, så förmodligen kan slå den här lite lösare. Lite lösare, den här, den kortare andra. Sving och så tryck till den. Så ja. Förstår du, den går långt också absolut. Va? Eller? Så att en spin. Den här var nästan igen. Ännu bättre. Då sätter vi den före den andra kanske. Det har varit ett lite regnavbrott. Men när det är lite blött så här på den här sandiga jorden. Då är ju då de riktiga wedge-spelarna kom fram. Fick du med den? Såja. Vi har hittat en golfklubba här som vi tycker launchar högre, har mer spin och landar mjukare. Ja. Jag kan ju inte förstå att det här är en 54 grader också. Är det grinden som gör så mycket? Det är grinden som gör så mycket. Det är helt sjukt. Och kollar vi då, så är den liksom... Ja, och kollar vi då om vi tittar på vilken ordning vi lagt dina klubbor. Ja. Då kommer du se vilken ordning och vilken du tyckte om. Ja. Men innan vi går vidare så vill jag kolla och ställa frågan. Hade du öppnat 54an när du spelar golf? Öppnar du den ibland för att skapa en högre launch till exempel? Ja. Eller är det ofta square mot target som du kör? Du leker nej, så här långa slag öppnar jag nog inte. Nej. Men om du kommer längre fram så tar vi hela 60an eller öppnar den lite? Kommer jag närmare fram ska jag chippa till den svarta som jag träffade nu, så hade jag nog öppnat lite. Öppnat den lite. Om det är Bermuda gräs i Dubai 35 grader. Det kan nej, fasen. Så jobbar inte vi här. Svensk sommar. Såja. Bättre bollträff. Kolla hur den landar. Mjukt och fint. Ja, denna kom sist. Ska vi se. Nu får jag tjuvkika. F-grind. 14 i bounce. Ja. Tvåa. 12 i bounce. D-grind. Och den vann. S-grind har jag aldrig hört talas om. 10 i bounce. Vad är S-grind jag har i baggen är då en SM7. Voki Wedge. 8 graders bounce. M-grind heter den. Och träff. Mycket bra slag. Ser ni den då? Det är ett slag som är på detta avståndet. Så vill man gärna ha mycket kontakt med bollen. Om vi har 60 grader, mindre kontaktyta som kommer ha kontakt med bollen. Va? Det kommer mer vara beroende av friktionen i groovesen mellan den och bollen. Ja. Så då kan man ju säga på de här slagen vi vill skapa mer spin. Är det ju bättre att ha mindre loft. Då bollen får komma mer in i groovesen. Ja. Mer kontakt med träffytan. Och kontroll på längd och spin. Ja.
när vi gör så här så kommer vattnet som kommer via regnet. Ja. Gräset och jorden kommer göra att bollen slider eller glider lite på ytan. Just det. Launchar höger som vi precis så, ja, och räcker inte fram. Ja. Så därför vill man ju att man ska skapa då en viss launch angle som ska skapa en viss spin och ge dig mer kontroll genom att ha mindre loft. Ja. Och mer kontakt. Just det. Så därför rekommenderar jag inte att göra denna klubban på detta avstånd. Nej. Du hade ju det. Så ja. Nästan man ska bli aggressivare när man väl börjar träffa dåligt. Fick du mig den eller? Så ja, nu gjorde han inte det. Och finish. Vi får ju... Gäller att hitta det positiva. Bra. Ingen nygning där tycker jag. Nej. Ska vi byta? Jag torkar. Fixa. Nej, men jag är också nervös inför de här slagen. Men, ja. Ja, men jag väljer inte den här klubban. Nej. Men och jag har... Nu är det fitting. Ja, nu är det fitting. Så då måste vi välja den. Ja. Men tänk på det, att du når nästan inte fram till hål. Bra. Våga, det är knappt den och fram heller ju. Nej, men det är ju tvåan eller trean. För jag gillar att det känns lite bounce när jag adresserar den. Ja. Och de slagen vi såg sist var annorlunda. Ja. Så vi lägger den som etta. Ja. Ja, bra. Nu är det sol. Så nu har vi de två första vi ratade här, för att de slog vi inte så bra. Ja. Ett kan ju vara färgen för att du har en... Det här är den du spelar med och du är lite trött på den svarta färgen. Vill gärna ha en silver som sticker ut mer. Och det här är ju samma bounce som du har på den du valt innan. Och den du spelar med, vilket är 08. Ja. Så det är lägre bounce än de andra. Men det är fortfarande då en häl och toe relief på den, vilket gör att du kan öppna klubban lite grann. Men just nu är vi inte på de slagen, va? Nej. Men det är intressant att den klubba du har spelat med är den du ratar först. Det innebär ju då, precis, du behöver lite bounce. Ja. För bounce ger dig självförtroende. Och det hjälper också när du har en dålig dag och träffar lite innan bollen och gräver lite extra mycket. Men och intressant här, för S-grind var det på 54 när jag fick. Men den funkar inte för mig på 58. Den funkar inte här med dig. Och de här fyra gradernas loft, man tänker att det borde vara samma grind hela vägen. Men så är det ju inte alls. Eller? Hur är det? Och det vi kom fram till här var ju att du har antagligen valt fel klubbar för detta avståndet. Ja. Och då kan jag tänka mig att den här bouncen funkar ju i 54 för de kortare sving. Ja. När du sen tar mer forward press och börjar dra till den lite grann och är mer osäker. Och ta en deceleration genom den. Då behöver du lite mer hjälp. Ja, så är det. Vad jag tycker man ska ta med sig mycket här är att man kan gå omkring och spela med en wedge. Ja. Som inte liksom är ultimat för dig. Det är inte den bästa wedgen i bagen eller den bästa grinden för dig. Och den spelar du med. Varför inte ha en wedge som hjälper dig? Mm. Mer än de andra. Och då är det ju så här, en fitting hjälper ju alltid till. Ja, det är helt otroligt vilken skillnad det är. Samma, och det är så, nu var det 5.58 och 3.54 innan. Man kan inte tro att det är samma loft. För att grind och bounce gör så mycket. Vad man ska göra nu är att flytta fram lite grann, ta de favoriterna man har och slå ett slag som kanske är halva avståndet. Ja. Och det måste vara kortare sving och mer touchy. Ja. Vi går fram och kollar om vi kan slå några till där. Så flyga den och försöka få den landa på green. Ja. Jag är helt okej med att det går någon meter förbi för vi kan inte flytta flaggan. Men jag vill att vi ska flyga den lite grann och det är 58 vi ska testa. Ja. Och då testar vi vidare bland de tre som vi har valt som favoriter. Och aggressivitet. Bra. Där vågar du. Ja, men här vill jag du öppna både fötter och blad, tycker jag. Och så höfter och så... Det här kan du. Detta är nästan det svårare slaget om man nu går till... Ja, men normala människor som inte har psykbryt med wedge här, så är det ju det svårare slaget. Ja. Ja. Fantastiskt fina slag. Väldigt trevlig. Klubba nummer två. Lite tjock. Lite tjock. Tvåa. Den vi testar först bättre, va? Ja. Det första var bäst. Det får du förklara sen. Det är väldigt intresserad av. Är det första igen? Nej. Kanske. Gud. Han lurar en här. Ja, men det är bara för att vi ska inte ha en förutfattad mening vad vi tror är bra. För då blir det lättare att tycka och göra det. Jättefint. Ja. Lite fint klart. Och ingen som... gräver. Nej. Och den där tycker jag är bra slag. Kolla den. Och så låg. Ja. Och så spin. Men det är lite bra att du inte minns här. Utan vi kör ju ljud och flykt. Det här är perfekta blindtester.
Jag är som en guldfisk. Trolla bort han. Det är guldfisktest. Bara damma till. Lite lång. Det skulle jag vilja se mer av. När jag slår wedge. På gräset. Ja, men det här är ju lätt, för här ska jag ju träffa sanden. Jo, men med klubban som jag jobbat för lite grann också när det är på gräset. Ja. Har du bara visat det här där ute så tror jag du hade sluppit många av de här tveksamma nigningar som duffar. Det är väl så, va? Bra. Mycket sand, blöt sand. Ja. Bra. Nej, men för att summera då, 54-58 graden testade vi lite mer från 50 in kan man säga, även i bunkern på 58. Och så hade vi 50 också, vad säger vi där Mattias? Gapwedgen testade vi fulla slag, ut på rangen, vi testade en med 50-12 bounce och en med 50-08. Vi kom fram till att den med 12 bounce passade bättre på grund av att dina torvar var tunnare och den grävde inte lika mycket som 08. Den kom ut med en härlig smäll och renare träffar ofta skulle jag vilja säga att den kom fram till. Och det är en droppformade torva, nytt uttryck jag lärt mig det, droppformade torva. Och sen då här så kände jag ju otroligt vilken skillnad en slipning gör. Man kunde inte tro att det var samma loft ibland när jag spelade med. Nej, för när vi började med 54 och slog de här tre kvartslagen så märkte vi att 10-bouncen som det blev i slutet är den som vi skapade högst launch med, som landade mjukast med mest spin. Den träffade också renast av de av alla vi testade. Ja. Vissa av dem hade mer bounce, vilket kändes lite duffiga. Och då fick du jobba lite hårdare för att få den att träffa rent. Ja. De som hade för lite grävde aningen för mycket. Och då kändes som att du liksom fick manipulera den lite grann för att få flykten du önskade. Ja. Denna kom ut med mest spin, renast träffar och mest alltså bite på grinen också. Och självförtroendet växte ju hela tiden med den också, så ja, du började slå den aggressivare. Sen kom ett regnavbrott och vi var ju på det där med 54, ja, det var vi. Så var det lite bloopers där, det bjuder vi. Det visar vi också sen. Ja. Men sen är det också det här när man ställer sig och öppnar klubban lite grann för att ha liksom en aggressivare sving med ännu mer höjd. Och då tyckte du att denna satt väldigt fint mot marken. Ja. Så då föll valet på en 54-10S SM8 Avoki. Mm. Kanon! Sen flyttar vi över till 58. Ja. Vad tyckte du det gick? Ja, men där var det svårare att känna skillnaden tycker jag. Också eftersom vi slog så mycket olika slag. Ja, vi stod också lite långt bort faktiskt. Vi hade ju nästan ett avstånd då du hade valt 54. Garanterat. Om du varit ute på banan. Ja, så vi kommer testa imorgon. Men 58 som vi kom fram till funkade bäst var 58-12D. Ja. Och den har samma grind som du har i din 58-08M, 60-08M. Mm. Men den har mer bounce. Och det gav dig också det här självförtroendet att våga slå till den. Den grävde inte. Bollen studsade bra på greens. Bajtade bra. Ja. Vi flyttade fram några meter till så vi hade ett kortare slag. Du öppnade klubban, den låg bra. Ja. Den skapade fin höjd. Och igen, träffade marken, träffade green. Bajtade tillbaka lite grann emellanåt. Bäst flykt, bäst ljud. Jag är fokuserad av ljud. Ja. Bäst slag med denna. Ja. Man ska kunna summera det så. Ja. Och vi lurade några gånger genom att gå tillbaka till den. Ja, där var jag förvirrad. Bytade tillbaka till de som inte funkar så bra. Och om och om igen valde du denna före de andra. Ja. Och sen det ultimata testet är att gå ner i bunkern och se till att den funkar. Och är man osäker mellan två så kan man slå bägge två och avgöra. Ja. Men vi hade en klar vinnare på gräs och när vi sen slog på... Ja, den var ju skön och jag fick bra självförtroende i bunkern och smälla till den. Precis, så där märkte vi också att när du är aggressivare och vågar slå igenom den så slår du bättre slag. Ja. Så det är liksom det vi ska jobba på, att driva igenom höfterna och våga. Ja. Skitbra resultat, lyft upp den fint från bunkern, avsluta med lite spin i rackaren. Ja, det är härligt. Och då är det putter kvar och sen så har vi gjort ett set tillsammans, det är ju precis, underbart ju. Precis. Ja, jag ser fram emot att spela ännu mer nu. Absolut. Ja, det är bra. Tack för idag Mattias. Tack så mycket, bra jobbat. Tack för tålamodet och regnet var lite mot oss men det blir kul till slut. Det är kul ändå. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket.